allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om någonting jätteroligt. Och det är nämligen mikrofibersvampar. Ni har antagligen sett ganska många videor om det här. Vilket tutorials pratar om de här super mycket. Jag vet att Lisette Alfredsson har gjort en video. Jag har sett andra videor också. Jag tycker att det verkar jätteintressant och roligt. Och nu är klockan mitt i natten när jag spelar in det här. Och jag fick lite feeling. Så, jag tänkte att vi skulle testa de här idag. Det här är alltså Revolts Microfiber Makeup Sponge. Och det här ska vara samma svamp som de snackar om, fast nu har liksom Revolt köpt hem dem då och brandat om dem lite, antagligen för att kunna ta lite mer betalt skulle jag gissa på. Jag har köpt dem här i en duo. Det här är alltså, man kan köpa dem så här. Jag tror man kan köpa dem separat också. Och de kostar, nu ska jag bara dubbelkolla så att jag inte ljuger, de kostar 219 kronor för båda två. De kommer fint paketerade. Och jag har inte känt på dem än. Ooh. De är väldigt velvety som sagt. För er som inte har sett några sådana här innan så ska jag visa dem nu för er. Det här är alltså svamparna. De är i lite sammet, eller då obviously microfiber. Och de här ska alltså inte ta upp någon mer produkt än vad, alltså de ska ta in väldigt väldigt lite produkt. Och de ska blända foundationen perfekt. Jag kommer heller inte klippa sönder en sån här. Jag har sett att folk har gjort det för att visa hur lite de har dragit upp. Men personligen så använder jag foundation som jag vet mycket om. Och det är Makeup Stores Sculpt Excellence. Så jag tycker att jag kan avgöra om jag tycker att de drar in mer eller ungefär lika mycket. Eller mindre produkt än vad en vanlig beauty blender gör. Och de är mjuka. De är lite ungefär som Morphe Sponge om ni har testat dem. Det är ungefär samma motstånd i dem. En vanlig beauty blender är mycket mjukare som ni ser. Alltså jag kan squisha upp dem ganska mycket mer. Men innan vi fortsätter i alla fall, så här är de. Om jag lägger den här i min hand så tar den upp ungefär så här mycket. Så kan vi jämföra lite sen. Nu går jag och blöter de här och sen fortsätter vi helt enkelt och testa dem och se vilken det är. Vilken ska jag blöta? Vet ni vad? Jag blöter båda för jag vill testa båda så att de är samma. De känns samma, men jag vill ändå testa båda. Så jag springer och blöter de här och så kör vi igång. Okej, så nu sitter jag precis samma ställe. Som ni ser är de ganska mycket större. Om jag lägger den här i min hand igen så ser ni att den har växt ganska mycket. Och jag kan också se i de här som de kom i, så låg de här med lite, alltså det var lite utrymme kvar i dem för de fladdrade runt i det. Och jag kan liksom pressa ner dem, men den går liksom inte i av sig självt. Så att de har expanderat mycket, de är mycket mjukare nu och de känns väldigt bra. De känns också väldigt väldigt lena. Jag passade också på att tvätta de här, jag brukar göra det med nya svampar, nya borstar och sådär. Inte alltid, men oftast. Och nu var jag ju ändå och blötte de här. De var inga konstigheter, de färgade inte av sig, de luddade inte av sig. Det var inget svårare att tvätta dem eller skölja av dem än en vanlig beauty blender. Så spontant jättebra. Spontant så gillar jag den här färgen, eller den här svampen bättre. Den kommer upp under tror jag. Och jag gillar rumpan. Den är liksom platt i rumpan den andra. Och det kan väl vara bra tänker jag. Men jag tänker också att den här kanske är riktigt bra under ögonen, jag vet inte. Jag tror att jag kan verkligen få de här båda att funka. Men jag måste säga att jag tycker att det är lite skillnad på dem. Ja, kanske inte. Jo, jag tycker att den här är lite mjukare, den är lite större. Tycker jag nog. Jag vet inte om det här ska vara mer kompakt, kanske för att den här är mindre svamp. Hur som helst så tänker jag att nu testa dem, och jag kommer testa helt enkelt bara båda, en på varje sida, och se om det är någon jag föredrar mer eller inte. De är i alla fall ordentligt mjuka, ordentligt fuktade. Och nu tycker jag helt enkelt att vi slappar på lite foundation. Och foundationen som jag slappar på är som sagt Sculpt Excellence från Makeup Store i färgen Cashew, som är en av mina absoluta favoritfoundations. Jag börjar med den här lite större då, svampen, och börjar blända. Oj, kolla bara, du vet hur direkt hur den sög in produkt, fast jag vet inte om den bara har plockat upp produkten. Jag ska se om ni ser. Jag vet inte om den bara har plockat upp produkten eller om den har sugits in. Det kommer vi märka. Den har sugit in det tror jag. Den låter också väldigt roligt. Alltså, som ni ser, nu har jag använt den på nästan halva ansiktet. Och där jag liksom satte ner svampen först, där ligger också produkten kvar i svampen. Så jag vet inte riktigt, det känns inte som att jag kommer få ut det igen. Så, det första riktiga intrycket
intrycket är. Jag tror att den här svampen drar in ganska mycket produkt. Alltså ni ser ju fläckarna på den. Och det där får inte jag ut. Och även om jag skulle, vi ska se här. Alltså när jag drar så här på min arm, ni ser att jag har ganska mycket rodnader som man ser ganska tydligt. Alltså det lämnar inte direkt svampen. Lite liksom, men inte mycket. Vilket jag tycker är konstigt. Men jag tar en annan svampen dit och ser om den gör likadant, så ska vi se. Och det är alltså precis samma svamp, det är bara den andra. Okej, det är inte samma svamp. Den här är mycket hårdare. Och precis samma sak blir det tyvärr. Det jag kan säga direkt är att finishen, alltså som det ser ut på ansiktet, så ser det precis likadan ut som när jag brukar applicera den med en svamp. Alltså den här foundationen har jag testat med Linda Hallberg svampen och Beauty Blender och Real Techniques och Morphe och NYX. Och den är väldigt tacksam att jobba med. Den är inte så grinig, den här foundationen. Den tycker om att jobba med de flesta svamparna. För att den är lite tjockare, men den är inte mossig, om ni förstår. Kolla. Gud, jag måste gå och kolla på Lisettes video sen. Om hennes svamp gjorde så här, minns inte. Jag tittade inte så noga, för att jag satt så här, du vet. Det var typ när jag lagade mat. Så lyssnade jag typ mer på hennes åsikter än vad jag... vad heter det? Ja, men jag lyssnade mer på hennes åsikter än vad jag tittade på videon. Och jag hade redan beställt dem här då, så jag tänker... jag lyssnar lite, men jag ska ändå testa dem själv liksom. Men samma problem här, och de... foundationen ligger liksom uppe på svampen, eller i svampen, som är kluttar. Och problemet med det är att när jag gör så här nu på min hand eller var som helst där jag vill ha ut den här foundationen, så har den ändå liksom sugits in där. Så första intrycket med svampen är alltså, den tar inte jättemycket mer produkt än vad jag är van vid. Däremot så tycker jag att den tar lite mer produkt än vad jag är van vid. Och deras claim är att den ska ta upp mindre än till exempel en beauty blender. Det tycker inte jag att den gör. Som sagt, jag känner den här foundationen extremt väl. Verkligen superväl. Däremot så har den bländat ut jättefint. Min hy ser kanonfin ut. Men vi ska testa lite med concealer också. Och jag tror att jag kommer testa den här. Jag kan bara, vi testar en i taget nu, för nu har jag liksom känt det. Jag tycker att den här lite mindre är lite hårdare. Den här är också lättare. Ja, men de är skillnad alltså. Den här är också, vad ska man säga, alltså jag gillar formen bättre på det här. Men vi ska testa med concealer, och jag tänker använda Revolution Super Size Conceal Actifine i färgen C1. Och jag testar som sagt med den stora svampen. Eller, stora. Wow, jag glömmer alltid bort hur fin den här concealern är tillsammans med den här foundationen. Det är dream team, kan jag säga. Glöm inte bort att alla produkter som jag använder här är skrivna här nere, så att ni vet vad jag använder, vilka färger. Och om det finns en länk, så är det alltid en reklamlänk. Jag ska se här ifall den här lille, om den kommer in mer precis längst in i vrån. Ja. Den är fortfarande liksom lite för... alltså om ni tittar då skillnaden till exempel mot en beauty blender då, så är den här liksom mer... Och den här är lite för tjock, så den kommer liksom inte in hela vägen. Men min foundation och concealer ligger så himla fint på huden. Alltså verkligen så himla fint. I am really impressed. Men ni, jag har ju bara klart resten av min bas, och sen kan vi prata lite mer om dem. Så, nu är jag klar med resten av mitt smink. Och om ni undrar, så har jag James Charles-paletten och lite glitter ifrån NYX och Glitter Nisti på ögonen. Och jag har Faris Aten-läppstift i Kiss Me Now. Och ett genomskinligt gloss ifrån färg. Men hur som helst, så svamparna. Vad tycker jag? Är det värt det? Är de roliga? Är de kul? Finishen är jättefin. Känns precis som att använda en beauty blender eller en Real Techniques svamp eller en Morphe eller whatevs. Tycker om dem. Jag är ledsen typ att jag inte kan, vad ska man säga, att jag inte kan klippa sönder dem här. Men om ni kollar så här nu, om jag drar dem här emot varandra, så liksom, det där försvinner inte, för att det ligger inte på ytan.
det går av lite grann, ser ni det, om jag drar dem mot varandra så här, så försvinner det lite grann. Men de här små fläckarna som kommer där från början när jag dunkade ner på en blöt foundation, de försvann liksom aldrig. Det ska bli intressant att se hur de här tvättar, hur de håller uppe. Jag kan tänka mig att de här håller kvaliteten bättre, lite, alltså lite längre än vad vanlig svamp är, för de känns mycket mer, alltså, sturdy liksom. Någonting annat som jag tänker på är att om jag klämmer ihop den så här, nu, ni kommer inte se det, men jag ser att det liksom är hårstråna som har produkt på sig och inte själva materialet, och jag kan liksom dra av foundationen en del. Ah, det är jättesvårt att visa. Så jag tror att det är de här små hårstråna, eller om man säger då, som drar den upp den här produkten då, och inte nödvändigtvis själva svampen i sig. Men jag kommer behöva testa dem mer för att veta om de är värt det. Prismässigt så tycker jag att det är värt det. Två stycken för 219, man kan säkert köpa dem enskilt och då kostar de säkert lite mer än halva priset på det. Och jag tycker att de är värda, jag tycker de är roliga, jag förstår varför Nicki Tutorials tycker om dem. Det ersätter inte mina vanliga svampar. Jag tycker bättre om den stora än den lilla. Det ersätter som sagt inte mina vanliga svampar, men jag tycker mycket om dem. Så de får en tumme upp för mig, så att jag hoppas att ni håller med mig eller fick den informationen som ni ville ha. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Om ni har några frågor om den så bara skriv dem här nere. Svara jättegärna i kommentarsfältet här nere. Vill ni testa en sån här svamp? Har ni testat en sån här svamp? Berätta gärna om era erfarenheter så att andra människor får veta fler variationer av vad ni tycker om de här svamparna än vad jag gör. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att följa mig innan du går härifrån, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!